Sportspegelpriset är SVT Sportens årliga pris till en personlighet som gjort en viktig insats för idrotten. Och årets pristagare är helt fel. Inte för priset, men han är fel på samma sätt som humlan som egentligen inte ska kunna flyga, men som gör det ändå som bekant. Och vår pristagare är en på många sätt osannolik figur i den moderna, professionella toppidrotten. Han saknar helt egen erfarenhet av den idrott där han är tränare på högsta nivå. Han saknar all formell tränarutbildning. Och dessutom står han fortfarande med båda fötterna lika stadigt på samma verkstadsgolv där han stod innan han blev tränare. Det är så skönt att inte alla är stöpta i samma form. Han har visat hur man med ett brinnande intresse, med sunt förnuft, med en blick för och en förståelse för vad det handlar om och ett stort fadershjärta kan nå hela vägen. Johnny jobbar som svetsare åtminstone fram till 4-tiden på eftermiddagarna. Då tar han av overallen och lämnar Forshaga svets och smide för att någon halvtimme senare befinna sig i Voxneshallen i Karlstad. Där också ätteläggen dykt upp, det vill säga Stefan Holm, världsettan i höjd. Jag började som förälder vara med på träningar och inte orka låta bli och hjälpa till. Jag var alldeles intresserad. Jag började på att bära häckar, koner, lådor på träningarna. Det vart det mer och mer. Och nu är han världsettans tränare utan att ha gått en enda kurs. Ja, i början var det nog en ganska främmande fågel, det tror jag. Men idag är jag nog accepterad, det tror jag. Ja, Johnny är mannen med kameran som filmar nästan alla hoppar. Han efterkollar inte bilderna så ofta numera. Nu tittar jag bara på de dåliga hoppen. Och något har han tydligen snappat upp. Just den blicken han ser hur det ska se ut när jag hoppar. Du har lite fotbollsförflutet. Vad tänkte du om friidrottsträning första gången du såg det? Kunde ha blivit särskilt imponerad. Nej, det blev jag inte. Jag tyckte att han bara sprang omkring och inte gjorde speciellt mycket. Men det har fått ändå uppfattning faktiskt. 2:36. Ja! Ja, det är helt fantastiskt. Helt otroligt. Ja. Tog aldrig faktiskt. Från Stora så in i helvete hela vägen ut. Det var så jävla dåligt. Det sista 34 sista dagar. Det är 6 jättebra. Det var jättehårt alltså. Jag var ingen stämde. För långt hade jag ansatt. För långt hade jag ansatt. För precis jag varje hopp. Jag hittade rätt igen. Och han är fantastisk alltså. Tillkännagivandet från guldmedaljvännens sekreterare Sunny Sylvén att 2004 års bragdguld går till Stefan Holm. Ja. Och motiveringen är från förtvivlan till succé. Det sa vi ögonblick i svensk idrottshistoria. Ta oss en tugga på. Ja, gör det. Ja, det var jag. Vad fin reaktion, ingen champagne precis. Nej, ingen champagne precis här. Med äkta engagemang och genuin vilja har Johnny Holm hjälpt Stefan till stora framgångar. Sida vid sida med videokameran som ständig följeslagare har duon gjort succé världen över. Ja, vad säger man? Jag går ganska bra för Tim Holm ikväll, va? Ja, det är helt överraskande alltså. Jag hade inte tanke på det priset faktiskt. För Albert ringde i veckan. Jag får också tacka några stycken naturligtvis då. Först för att min hustru som alltid ställer upp. Mat och lagar fort jag kommer hem. Sitter ensam väldigt mycket. Det är jag och Stefan åker runt i Europa och tävlar. Och
Peter Einebo på SOK, Ulf Karlsson, tidigare förbundskapten, Anders Rydén, Svenska Friidrottsförbundet, som har stöttat mig under alla dessa år. Utan era stöd har jag aldrig gått. Naturligtvis Stefan, som fortfarande lyssnar på vad jag säger. Och framförallt gör som man säger. Annars har humor inte varit ikväll, varken han eller jag. Då har vi antagligen varit på träning ikväll och varit förbaskade någonstans. Min arbetsgivare, som alltid ställer upp mig ledigt när jag behöver ha det. Mina arbetskamrater som stöttar mig alltid. Och alla andra friidrottstränare i Sverige som gör ett enormt arbete. Utan era hjälp har jag aldrig kommit dit jag är idag. Och kanske framför allt mannen som är fader i svensk, moderna svenska höjdhoppet, Vilnius Reinen. Jannik. Tack ska ni ha.